Nu ska jag göra någonting som kanske kan se lite fånigt ut, men som faktiskt resulterar i en riktigt kul bildeffekt. Jag har hämtat vatten här, och vad ska jag med det till vid en fotografering? Ja, jag vill åstadkomma en bild med en reflektion under till så här. Och det gör jag med hjälp av bara den här lilla byttan med vatten i. För att kunna göra ett sånt här trick, fyll upp vattnet hela vägen upp till kanten. Det ska nästan vara ytspänning så att det inte finns någonting. Burken ska inte synas. Det andra är att burken måste stå lågt ner. Den måste stå på marken. För annars är risken att du i reflektionen kapar av någonting av motivet. Finliret sen, det är ju att hitta en kameraposition som ger den perfekta reflektionen. Och det du ska tänka på då, det är bara att flytta kameran försiktigt upp och ner så att du hittar den här avvägningen mellan motivet och reflektionen i vattnet. Sänker ner den här då, vi får reflexen där. Det funkar förstås lika bra med en riktig vattenpöl när det har regnat. Så nästa gång det har regnat, ut och testa det här. Fota reflektioner i vattenpölar. Det blir faktiskt en ganska läcker bildeffekt, eller hur?